Brothers. Ja, ja. Ska du starta? Ja. Va? Starta. Vi kan starta. Jag ska få så stort huvud här. Får du det? Ja. Bilen är packad med människor. Familjen är packad. Pappa är packad. Mormor är packad. Pappa? Packad? Va? Kallar du mig pappa? Nej, men du är ju pappa. Men, alltså, Atlas Rion är packade. Morfar sitter längst bak packad. Packad? Alla är packade. Jag har i alla fall inte druckit någon alkohol, kan jag säga. Vi är på väg till Nora. Från Ekerö till Nora. Vi ska på 80-årskalas. Det blir kul. Ja, det ska bli kul. Ja. Är ni taggade? Ja! Så att vi startar. Vi är framme om en timme. Oj. Vi åkte i alla väder, hagel. Vad är det som händer där bakom? Så det är 2 dagars vlogg. En skopa. Traktor. Ser du Här hittar vi Atlas och Bion. Bakar du älskling? Ah. Oj, båt ja! Vi har precis kommit fram. Vi ska snart äta lunch. Mamma! Vad är det? Och killarna njuter för fullt, för det finns mycket, mycket leksaker. Det finns ju andra barn här, så att de njuter. Ja, ja, baka där. Kan du göra laga mat? Lungorna. Nu njuter hon. Busensmorfar. Pussar du katten Atlas? Var ska du lyfta den? Oj, den är tung. Katten pussar. Oj. Det är gode. Toto. Ja, hästarna är där. Toto. Vi har fikat. Käkat lunch, killen och traktor, dröm för dem, tyckte jag så jävla kul. Och nu är vi i ett stall. Ja, ska vi sitta där då? Men som ett bord! Morgon. Jag håller på att laga mat här. Igår så kom jag hem klockan 12 på natten. Vi var ju där i Nora och firade hela dagen. Och så åkte vi, kom jag hem 12. Så det blev ändå 6 timmars bilväg. Men nu är vi hemma. Jag håller på att laga mat. Robert är iväg och han ska till 4H-gård. Han ska iväg till Leos lekland. Han ska iväg och bada. Han ska ha en hel dag med grabbarna. Jag kommer hem helt enkelt för över tjejer på kommer för över tjejerna på lunch. Så vi ska ha en tjejlunch, jag, så blir 7 tjejer.
Så det blir jättemysigt. Så jag håller på att laga mat här. En gryta. Jag tänker att jag ska... Allting länkar jag ner i beskrivningen också. Alla recept och allting jag använder av och så. Och sen så bakar vi även en blåbärspaj. Den är, alltså, det receptet är svingott. Och det är faktiskt mitt recept som jag hittar på. Och den är svingod, så testa den. Alltså verkligen. Så jag plockade blåbär här i veckan. Så det är liksom svenska blåbär. Alltså det är så himla gott, gott den här. Alltså. Åh, herregud. Så att den gjorde jag i... bakade den i fredags. Så att jag ska slappen göra nu liksom. Så nu är det mer fokusmat. Fokus städa. Plocka hundan. En massa. Jag är lite stressad. För att, som sagt, det tar ju... När man har barn så är det plötsligt så bara... Jäklar nu. Klockan går snabbt liksom. Så jag ska bara köra igång här. Jag har redan börjat. Hacka löken. Ska få i lite tomater. Tomater där. Och massa rotfrukter. Frukter. Nej, inte frukter. Ja, rotfrukter heter det. Och sen lax och kräkor. Man hör att jag är stressad, va? Ja. Och det här blir succé. Så det här blir så riktigt, riktigt bra. Och ska jag göra en sås också. Jag skulle också vilja åka och handla färskbröd också. Vi får se hur mycket tid jag har. Ett tips med paprika, när man ska välja paprika i grytor och sånt, om man ska värma upp på stekpanna till exempel, välj paprika med tre, en, två, tre, tre sådana här. Fast det finns ju också fyra. Så är hanar och honorna har fyra knölar här nere. Och honorna är mycket godare, de är fyra knölar i sallader och så, de är mer söta. Medan här är godare man uppvärmer, alltså hanarna. Så att testa det, perfekt tips. Jag har hackat och ska vara i grytan. Jag funderar på att ställa den här av plattan, dra och köpa färskbröd, komma tillbaka, ställa på den här plattan igen, köra ett rush med att städa. Saffran ska vi också. Och sen ska jag också handskala räkor. Varför tog jag liksom inte skalade räkor liksom? Färdigskalade. Nej, nu ska jag handskala. Men de är i alla fall finare, så att det är skönt. Jag har städat, dammsugit och så. Och jag tänker att jag har en timme kvar innan de kommer. Så jag drar iväg och köper bröd. Snabbt. Det blev två levinbröd. Jag tänkte köra en liten... Jag kom precis hem nu. Jag har köpt brödet. Och... Ni som såg vloggen där jag visade slutresultatet på hela utomhusbygget och så. In och kika på den. Jag länkar den även nere i beskrivningen. Om ni har missat den så kika på den. Får ni se helt enkelt allt. Alltså hur före, efter. Så stor skillnad. Det är så extremt nu. Och då kom det ju inte ett paket som jag väntade på inför det tillfället. Men det har kommit nu. Så jag tänker att jag ska kika lite snabbt på det nu. Jag har faktiskt inte hunnit packa upp det här långt som att jag har fullt upp. Vi ska få kika tillsammans, tänker jag. Nu har vi
lampolja till oljelampa helt enkelt. Så fick jag en liten klumpa. Vad kul gör det med. En liten tratt som man ska kunna hälla oljan i själva lampan. Sen har jag även beställt mer därifrån, men det kommer komma i september tror jag. Jag såg att det var beställningsvara, men jag ville ha den i en grej till killarnas rum så att vi är inte klara med den än, eftersom att när vi håller på med utomhusbygget så har vi liksom pausat killarnas rum. Nu när vi är klara där, vi ska bara städa ordning på framsidan, så kommer vi då dra igång med killarnas rum efter det. Titta vad fint. Kronljus. Det är liksom på bordet. Och sen har vi en likadan. Och sen beställer jag även två kuddar. Jättegulligt, så gulligt. Som knotter liksom. Virkat. Så vill jag. Två stycken. Kuddfodral. Men jag tänker att jag skippar kuddfodralen den här gången och sen så tar jag ljusen och så. Och så börjar vi skala räkor eftersom att det hinner ju inte med allt det här också liksom nu. Men jag tänkte bara, jag vill bara visa vad jag pratade om i den vloggen. Fröken, det här är inget samarbete med någonting. Men om det är någon som vill ha någon av de här sakerna så finns de bland annat där. De har jätteroliga saker där. Allt det här. Alltså det är verkligen bara känslor. Men jag tänker så här, jag delar med mig av det, hur mycket jag hade och så. Men själva såsen, så här kommer jag bara dutta i och smaka av och så. Men jag skriver allting nedåt så att ni vet jag har använt det och så. Men det ska även vara saffran i själva såsen. Och såsen är extremt lite. Det ska vara som, tänk liksom grytan och så ska det vara som en klick längs på mitten liksom, på uppe på grytan liksom. Så tycker jag en fin färg. Sen så ska bara laxen och räkorna i, och laxen ska ju bara vara liksom nästan ner upp nästan. Nej men bokstavligen, och laxen ska vara kanske, vi säger 5 minuter. Jag tar ner det när de har kommit och så. Så får det här och puttra så länge. Men alltså, hur fint. Så, så gott. Hej! Ska du säga hej? Mimmi? Nej, Mimmi som döptes förut. Ja. Ja, gulligt! Finns du? Va? Är det lite glad? Lite glad? Ja, vad klämma på henne. Så. Ja. Ska gå ut till de andra. Nu blir det att den här, du måste testa om du vill ha alkoholfritt. Den är super, super god. Nu blir det att skala räkor. Jag ångrar att jag inte köpte. Jag orkade leta här efter den färdigskalade. Så att jag, nej. Så jag tog liksom bara de som jag hade i frysen. Thank you.
Även fast min första förlossning var svårare än min andra, ja. Så alltså man blir typ, det är en sån häftig grej som ja, ni säger, alltså det. Jag började bra. Det var på IKEA så kom vi upp och bara, vad gör vi nu liksom? Alltså mina skor var helt platt, det var typ som en pöl i fötterna. Vi var på promenad med vår son. Nu har alla killar kommit hem och tjejerna har åkt, supermys idag. Jag har haft med dem verkligen och jag tänker att jag skriver allting i beskrivningen. Blåbärspajen, det är mitt recept och då kommer jag skriva allting ordagrant liksom. Och grytan, det är inte mitt recept men det står inte hur mycket av allt man ska ha. Men då tänker att jag skriver hur mycket jag hade. Och så. Och det här house tour, eller house tour, den här videon när vi visar utomhusbygget i detalj och så. Den kommer ut idag och jag vill bara säga tack snälla för era fina kommentarer och så. Alltså herregud, ni är så himla fina. Så ska jag svara på er sen senare. Men alltså, ja, nu måste jag verkligen vila för nu är jag helt slut. Men hoppas att det var mysigt att följa med de här dagarna. Ta med gärna ett video och kommentera mer än gärna. Och om du inte prenumererar ännu, prenumerera på kanalen. Jag har det fint. Hejdå!